I hope you enjoy this, guys. Yeah. And some of my children has leveled up now. You need to go to the intelligence room. Ska jag skicka ut Little Sister eller ska jag göra henne lite mer starkare? That's just my question. Jo, men hon är level 53, men jag måste göra henne starkare. Unclipped child. I hear a familiar voice. Man, we need some Nuka Colas. We have no more. We have about 33 Nuka Colas. Enclave verkar bra. Vi skickar ut honom. I'm just moving people around right now. Okay, jag skickar ut ett team, okay? Det här är det vapnet de håller på med. Ja. Ska vi skynda på processen? Han är level 40. Vart fan är de? Where's Bottle and Cappy, damn it? Come on! I need some sweet money! Ska du redan gå ut nu, man? Ja. Holy shit! Look at this quest! Weapon found. It's nothing special. Vi har redan tre teams. Nej, två teams har jag fram. Okej. We have Mr. Bubbles. And we have some other people. And we're doing which quest? Vänta, det finns en annan quest där man ska bara ha vault suits på. Vault suits, sorry. Men vilka personer ska vi skicka ut då? Alltså vault suits är det att inte ha någon varit färdig på sig allt. Men du måste ha det på alla tre. Så ska vi skicka ut tjejerna den här gången då? Jätta. Nu får jag tänka på någonting. Voltfoods, vilka bonusar får du av Voltfoods i kvartsättet? Nothing. Exakt, så Voltfoods är de senaste kläderna du kan ha.
And then quest it requires you to have it. Yeah, I mean, if all the others, all these like, oh, I need my bounty. And now we have proof that Vaultroot is the worst piece of club. Ah. Ah. It's all good. Ja, men vilka barn ska vi skicka ut? Enclave Child har level 1. De kan inte slåss på en level av en... De kan gå och göra en vanlig mission, men han är level... Can you please fix something? I'm back again, guys. Men vi låter honom gå ut för a couple of hours. Vadå, jag lät någon snubbe gå ut igår och han blev level 50. Explore Vault 700. And people we have to... Jag vill veta deras historia, här är de. If you wonder why I put gas rifle on Big Daddy, it's because it looked like a drill. A drill? Jag vill att den ska se ut som en... You know what? You mean like one of those Big Daddies? Ja. Yeah. Och det här är hans son, som är en av de här Big Daddies som har miniguns. Mm. Eller Alpha. Vi tog med dåliga djur. Moron and sushi. Yeah. Varför tog jag inte... Ah, jag tog med mig den andra gruppen, tog jag med mig level 10 animal. Jag brukar kalla min hund för idiot. Här! Are you part of some vault exchange program I don't know about? Ah. No, ha, ha, not ha. A good time. Yes, don't waste my time, man. Slava inte min tid, för fan. Nej, det här är inte sant. Det är den där röda, du vet, time quest, den lila. Now, men det här är sista delen. Now everyone's inside is a feral pool. Det här var typ exakt likadant som det var här. Well, doesn't that just figure? Feral ghouls, okay, no worries. We'll deal with them. We'll clean them out. Ghoul extermination isn't a problem for a prize. You know, I'm starting to think Vault-X came to internal security. Vilken tycker du? Vault-X security eller... We will clear them out? Alltså, det slutar med exakt samma sak. Det här är inte som fall fyra eller påverkar spelet. Jo, men vad tycker du? Alltså, jag bara frågar dig. Vilka som helst av som tycker. Det kommer leda till att de ger dig pengar och du får ner... Ja, men vi tar Vault-X för den verkar mest intressant. You and me both. Well, it took you long. Are you deaf or something? Yeah. I really thought I'm gonna get you badly if I did. But they should be massacred now. Taste my minigun blood. Vet du vad jag gav honom? His birth weapon. Det här var det vapnet han skulle få. Jag ändrade hans hår lite grann, så he would look like the family. He is an adopted son. Jag fick schematics för Red Rider BB gun. Give it to a son or something? I don't know. Just kill some things. Vad tycker du? Är det passande att min gubbe ser ut som Brotherhood? Because the Brotherhood exterminates ghouls. Yeah, they have a good point though. Railroad? What is the railroad? They exterminate them too. Men de hatar människor. De hatar människor. Like, they care better of en brödrost than a human. Though, alltså... Det är svårt, de diskuterar, hur gör vi med en synt som är typ generation 3? Det är okej, det är standable, vi hjälper den. Hur gör vi med en som är robot, men också som en brödrost, som en machine gun? De diskuterar, de gjorde debate. Kommer inte ihåg att jag hörde det i en video eller något så på Fallout 4. You know, both of them are good points, but the point is...
Liksom, tänkte du att Railroad-snubbarna från den där skumma snubbarna du gör den här extra sidequesten skulle bli så prominent in the universe? Men om du survivor, alltså om du tänker dig så här, Road to Diamond City, vad heter det, skillbook. Om han har gjort den, it means that he's still alive. Nej. För att det här är samma plats vi fallat 1 och vi fallat 3 och 4. Och han fortfarande gör jobb åt Myra. Han är hans assistant. Jag undrar om att det är... DLC där du ska gå till Fallout 3. Ah, that would be cool. Ja, alltså, but then would be like, what the fuck? Vad händer om vi får reda på att Sarah Lyons is still alive? Om vi får reda på vad som händer med henne. Yeah, say it to Max and that would beat the shit out of you. Like literally, he beat the shit of Deathclaw with his fists. Yeah. With his fists. So have I. No, you didn't. Human. Sorry, you know I did it. But the point is, någon snubbe som spelade Call of Duty Black Ops last DLC for zombies. Han blev strikad hela tiden. Why? Alltså av någon trollare. Someone that trolled his ass. Literally, han sa alla så här: if you strike me one time again, I will go you to court. I will send you to court. För han jobbar och tjänar ju pengar på det. No, but literally I would send your ass to court and we will see who wins. De håller på det hela tiden. Hans Twitch funkade, men hans YouTube bara, nope. Alltså de gjorde det konstant. Three people or something, I don't know. He wins money about this. I don't do it but... Ja, men, han måste ju göra det i skolan. Det går sin skol. Nej, jag går till skol 2 till. Nej, det är inte det utan nej, det är inte det. Han jobbade typ han var typ like a shit a lot of times doing this Easter egg shit. Like 1-3 in the morning or something. Mm. Alltså under hela natten and shit. Like much more work than I doing right now though. Ah shit! Crit his ass, crit! Da, ghoul of demon! The ghoul has been defeated. Vad säger han då? Han säger något. Han säger... Där! Shoot. Nej, han säger nu, men fan. Han sa det innan. Ah, nu kollas. Hur mycket ska jag utforska mera? I'm just seeing what I have slits on. Nope. Det är ingenting här, vad sen? I hope the overseer... Do you think the overseer appreciates... Did you question the overseer's intentions? That's exact on brotherhood side. You dare to question the superiors? Actually, good job. He's my loyal dog. My loyal little dog. So that's how you repay loyalty by calling them dogs? No, he's my loyal assistant. You mean you're gonna say he's my loyal... assistant. Not assistant. Loyal right hand. Right. Loyal right hand, whatever. So the right hand of the king, like the Game of Thrones universe, or something. Dog, he fighted a badass battle though, I suppose. My god, det finns ingenting här förutom money and some optic things. Oh, speaking of the Game of Thrones universe, liksom en av main characters, he gets killed at his own wedding and then they chop his head off and then chop off the head of his wolf, giant wolf, and then they put the head of the giant wolf on his body. Vilken då? En av de där bröderna? John. Nej, inte John, vad han? Rob. Ah. Men den här med vita vargen, han är väl i fortfarande? Ja, yeah. Men han, nej, han blev dödad. Nej, han med den vita vargen inte dödad än. Han blev dödad, men he got resurrected. Nej! Yes. Nej! Nej, jag lovar.
Nej, that's bullshit, no. Ja, du måste kolla på det, tror jag. Det finns magi i den vägen. Jo, men. Han blev resurrected av the Red Woman from the Realm of Fate. Hon letar efter ditt messiah för att rädda världen från kylan. Och hon följde efter Stanis Baratheon, men det visade sig vara Fate. Han blev resurrected av kylan. Och sen så kom hon, när hon gav upp all hopp, så hittade hon John. Och de var så här, no, please, you have to say it in, do something. Hon bara så här, I cannot do it, I have never brought anybody back from death. Hon bara, please try. Hon bara, I don't have it. Hon bara, try. Hon bara, okay. Hon provar. And the mother, the bastard, literally a fan bastard, comes back to life. And he's like, I'm like, I saw it, oh my god. Vänta, den killen med vita vargen? Yeah. He's still alive? He is alive, but he got killed and then resurrected from the dead. So he's still alive now? Yeah. Alright. Awesome. But he's the awesome guy. Mm-hmm. Men vänta, de andra vargarna, du vet, defend your wolves. Vet du vad pappan sa? Defend your wolves. No. You take responsibility what happens to the wolves. Han sa så här, if you don't feed That's... Them, if you don't feed the wolves and you don't take care of them, you're gonna get killed. Nej, det är inte det, utan vad jag anser vad han sa, basically take care of the wolves, but you take responsibility if they die, and you. Why do you use an emulator? There's a PC version. Vi använder inte emulator. It's... Vad skriver du nu då? And we can put it on the computer, but it would be much more complicated. We are putting it. Ja, men alltså, du kan ju bara sätta den. Ja, men det blir, för då måste vi synka mellan save games. Du måste släppa in honom. Oh, much rare shit. Jag får göra som andra metoden, jag får göra lagerrum. Varför var det så här? Wait, just, okay, go in the junk, 20 and everything, remember that's the deal. Vänta lite, alltså, först. Det ser ut som att du får plats, alltså, du kan inte bli många dagar rum. You have so much space. Jag kan i alla fall försöka, that's... No, you literally can't, because you... I'm just doing some decoration, guys. Just wait a moment. I don't have to watch lagrummet längst ner. För att... Nej, att vissa matcher ska se ut. Det gör ingenting. De kommer gå igenom... Nej, det betyder att du inte kan byta lite många. Vägsen är helt onödad. Och sen ta bort den och så ta hissen och köpt hissen till vänster. Så du måste ta bort hissen först. Det går inte att få bort den. Jo, där, det är där. Det är robot. Ah, it's being used. Ah, they have to go storage. Or back to items. Pick the first up, but the storage is better for second top. Okay. I hope you enjoy this, guys. I will have pengar i alla fall. Okay. Now move this fucking robot over here instead. Oh my god, I destroyed the robot! No. Nah, det gör ingenting. Vi kan få en ny lunchbox ändå, så that's...
Okej, okay, så vad ville du att skulle göra? Bygga hissarna? För att bygga hissen under, och sen bygger du... Men det är lite så här, det måste vara i storage room i Vault egentligen. Jag ska göra det så i min... I will do exactly like I did in Fallout Shelter. Men hur många storage rooms finns i Fallout? Har varit 111? Not, ingen. Och i 101? Some couple? Maybe like one or two rooms. I don't know. I'm not a genius. You just made a statement and then you retracted it 10 seconds later by saying you're not a genius. You don't know. Oh my god. Jag vet inte, skitsamma. Yeah. Men jag bygger storage, whatever. Alltså, du kan fortsätta bygga för rum. Till slut så måste du ta och sälja saker. Vi skjuter upp det oändliga. Ja, men vi bygger en till så har vi plats att bygga. Hur mycket plats har vi kvar på jorden här att bygga? Yeah, we have a ton. Fast när du kommer ju typ ner dit, alltså du inte kommer laga så mycket. Kom till att vara värt att spela. Yeah, let's me just build. Okay, sorry guys, I'm just trying to do stuff. Alright. Så det är precis exakt samma som en fucking iPad. Fast vad gör vi då? Ska vi göra alla träningsrummen längst ner? Så. You fucking raiders. Mohammed, kan du kan... Can you choose the kids that they need to go out? No. Please. Du väljer ut de som ska gå ut. He is pretty good. Yes. The samurai guy. This is what? Thank you for the collection and pretty producer. You avoid everything around you that we can. And dude, the things that I saw. 18-12. Were so messed up. Just don't say it, man. Just don't say it. Shut up. Just shut up. Please just shut up. Like a woman had swallowed... Just please! Shush! Males. Shush! Lots shush. Lots of males in please. My stomach. And I saw them all and I counted them and I was like, what the heck did you do that? Can you please shush? And she was like, eh, I was bored. Du är inte... bored om du gör det där, you're mad! Okej, men mamma, kan du hjälpa mig att skicka ut några då? Ja, vi gör det sen. Kom igen, du har till ett projekt. Okej. Okay. We're gonna do it later. Except the raiders are gonna fucking take my money. Oh, Hashido! You died! No! Oh, it's not you then. Han såg exakt likadan ut, look at this. It's his twin that died. Ah! Salad. His evil twin brother attacked your home. Nah, I lied. I didn't sell it. I know you didn't. Why? Because I'm not a moron. Okay, men den är bättre än den här pistolen i alla fall. Den är i alla fall bättre än den pistolen, so that's at least a plus. Okay, we go to the next quest. I hope you enjoy this, guys. You know what? It doesn't matter if I get a lot of kids. Or it doesn't matter if I get a... You know, I need to do a bit of control, though, but... you know the point. Här är! Är det den som är nära eller den riktigt nära? Vad är det? Show... Är det här sista? Den här är ju klar. Ja, oh, det är returning. Exakt, gå till nästa. Aha. So... Ah, see which are coming. Oh, okay. I don't want those. Just wait for a couple moments. Vi måste låta honom in. Mm.
Ja, jag tar lugnt. Jesus man, you're hopeless. Yeah, be silent for once, man. Please, nej, jag gör det. No, don't sell like that. Don't sell like that. Sell into the most valuable. No, I do it. Oh, wait, you can see it. Relax, granny. Hola. Oops. Okay, fine. Jag gör det. Doesn't have the hood, does it? Still gonna be a fight. Jag gör det. Faster, come on. Click. Are you kidding me? That's not how you sell! Ah, whatever, we're gonna do that later. Okay. Uppdraget. Sorry guys. We're gonna do the mission. We did a little bit of Gram. Old grandpa fightings. I hope you enjoyed this. Move! Move my warriors, move! Kill for me. Alltså hur mycket resources har jag? What the fuck? Säg det med accent. Kill for me. Nej, kill for me. Det måste vara som en spanjol. Hur många människor har jag kvar till 200? Det är 1, 2, 1. 1, 2, 1. Ja, du har verkligen fyllt upp liksom. I need to eliminate one of the twins, alright? Det är två twins här. Mm. Två tjejer, två killar. Kan du välja ut? Ja. Snälla. It's pretty obvious that your vault is gonna be overpopulated soon. Kom igen, Mohammed. What's the problem, sir? Okej, vi får bestämma vilka som ska gå och vilka som inte ska gå sen, alright? If I get the tools, I will just send out everyone out to the wristband. Fighting, or you mean correct stuff? No, I'll just send them out to die. Varför födde jag tvillingar? Det är så roligt, men det är liksom, it's kind of cute. It's like, yay, confetti. Mm. You got two twins. Jag kanske ska göra det med Old Longfellow. Get two twins. Ja. Vänta, jag hörde en snubbe som jag ändrade håret som var en rare snubbe. Som jag tog bild på tidigare. Du vet, en av de här blå kort. Mm. Jag ändrade honom till Old Fisherman. Why? Ah, whatever, right? 50s movie such. Oh. I hope you enjoy this, guys. My name is Sean Connery. Okej. Okay. Vilken person har vi starkast här? See my men. Nej, inte Acid Watch, utan The Last Mohican. Mm. Han behöver inte den där. Det är för att han är högst level, what the hell? Mm. Hur blev han? Ja, vänta, han blev det genom att jag lämnade honom fucking 3 or 4, 6 hours out. Jag lämnade honom för typ 2-4 days. Okej, Emil har klubban. Emil var ju med sin lilla bössa, inte med klubba ju. Ja. Fast. Du är väldigt stark, du ska inte gå för det looks, du ska gå för det strength. Han har 7 strength. Den andra har 6 strength. Och den sista mannen har 5 strength. Mm. Han har 6 agility. Jag har inte ens kommit in i rummet. Nu ser du ju. Varför heter han Emil? Wait, I named him. Ja. So I should know. Vänta, ska alla inte ha power armors? That would make more sense. Därför dog alla andra. Power armors do not actually give you armor. You only give you stats. Fight for me, my noble warriors, fight! Fight and die. Death is noble when you die for me.
Jag bara gjorde det snabbt så att... Ja, alltså, det är ganska mycket ungefär nu. Vad säger han för någonting? Hörru, vad säger han? Vem? Han sa någonting. Emil. Ja, men Emil ska ha gult hår. Jag är en idiot. Fast vänta, det är den gamla Emil jag menade. Nej, han är inte gult. Nej. Kommer de här dö? Kolla då. Vem vinner? Holy shit, that clubs dealt damage. Han skulle bara gett upp. Vad är det han säger? Yes, kid. I think I had enough excitement for one day. And you're still smiling. Ja, jag skulle definitivt... You know what? You can just go back and eliminate one of the twins. Yes. Eliminate. Literally. Yeah, we can do it. We need to decide which of the strongest should survive. Who will live? And who will die? Alltså jag får typ göra som Game of Thrones. Alltså det är därför jag tror ska jag sätta tillbaka survival mode så vi får se om... Jag lyssnar på Game of Thrones. Oh shit. It's the most boring. Nej, vi väntar. We save crits if there are an danger enemy here. No, that's a death claw. It's just my wisdom tag when I'm creeping. Jag har inte lyssnat på det. Jag har inte lyckats göra en review på det. Jag har åkat lite om det. Ja, vi har simpax. Jag har en jävla knife. Det här är det vapnet jag har. Wanna go clubbing? What? Dude, go there. He's like looking at the wall. Ah, nu byter vi. We switch. Wait, så bara en person kan ta med mig? Yep. Eller två. No, see, like the guy with knife is just hanging. Kolla skadan då, that's the damage. Okay, that sucks. That literally sucks. Det fanns ingen annan jag kunde ge. Måste han ha en? Ja, Mohikanen hade ett skjutvapen, men han hade också en ax. Ah, fucking scorpions, man. You kidding me? Heal. Fight for me, warriors! Alltså den här killen kommer dö snabbare. Switch. Jag vivo en med. Vad fan, jag har 19 stimpacks. What the fuck? Stop switching them. So much retarded. Fan smackade den bara bang. Okej, den här är bättre. Nej, den är sämre. Vi sätter 3 till 11, det är 37. Så det blir mindre skada. Whatever, who cares? Yeah.
Har vi kollat nedervägen eller uppåt? Oh, wow, det finns väldigt mycket mer än vad jag trodde. Jag trodde du var nästan klar. Ah, jag är inte helt säker på att du kan klara av det. Men då går vi neråt och sen... Du kan bara gå. Alltså uppåt. Vi har tagit de svåraste idioterna. Här bara hela honom då. Ah, this is so easy. Där. Jo, men de har de starkaste klubborna. Har du lyssnat på Robinson Crusoe? Ja. Ja, den har jag hört. Kolla, han står precis bakom honom. Det ser ut som att han är med Raiders. Okej, vi har 17 stimpacks. Ha, lucky. I left the world for this. Shut up, man. Vad är det på mer om den där... Nej. With a black guy. Nej, inte än. Oh, kolla hur mycket skada! Knife flip bitches. Stop switching them, please. Are you there for a reason? No, there was no reason behind it. You just wanted to look back. Ba! Hon ba Rock smash. Nej, shit. Go back to that room. Glöm inte att trycka på rare or legendary. Are you lying? Or really try it out? Yeah, you lie. Bullshit, you lie. Okay, stay the board. Nah. Even better. De är enkla. Devin. Instead of being with me? Yes, instead of being with this peasantry back here. Ha ha, funny. What are they? Ah, stimpack, good. Wow, stimpack. Okay. Gå inte ner hit, gå inte ner hit. Fortsätt uppåt, sen kom tillbaka efter att du klarat uppdraget. Ah. What is the mission? Recover the special plan. Oh, look, deathflies. Jag visste inte. Shut up, jag visste inte. Ja, ja. Ah! Ah, men du dödade honom inte. Switch! Switch to my strong caveman. He is also a peasant. From Sweden. Fight! Fight for me! Nah, vi har tillräckligt stimpax. Nothing to worry. Boom! Poke. Pokey poke. What's the rest of that? Like a kill. And he tells. Rest in peace, my dead father. Okay. Twitch to that. See, see, see. Oh. Ja, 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 bra. Så. Okej, now go up. Never surrender to enemies that are deathclaws. Är det bara jag eller? Aha, du kan flytta nu, sådär. Konstigt. Men jag tror jag hade stängt av mig. Nej, ja, du har stängt av dig. Strunt samma. Det är för att spela fattar. Aj.
Silverset. Aha. Jag gjorde det. That shouldn't be there. Thank you. This means the game rather big ones. Nu är det här med blästen som har det. And that's that shit. Skapen the elevator. Är det inte lite roligt? Jag tycker det är kul det här de har gjort ändå. They should add more stuff into this, you know, other sides of quest or get in the room. Get your armor on, you assholes. Don't die on me now, warriors. Okej, hur många stimpacks har vi? Men om vi hjälps åt med varandra så kan vi ju... Ah, fuck, come on! Come on, man! Yeah, come on! Defeat their asses! Beat them! Show them that we are the stronger! Show that we are the stronger men to survive! Save the crit! Two stimpacks, good. Vad är det han säger för någonting? So, I wish to eat an American pie. Apple pie. How many of these assholes are still alive? Oh, the bad dog is killing the cat. He's choking the cat. The cat is... Got a cat down! Cat down! What did he do? Yeah, we're still on and moving. Katten har fångat, ugh. Gul military tape and we got a legendary coat thing. Hey! We got some legendary junk and we completed it. Hoppas inte det deathklassen inne. Simple then. Come on, my warriors. Hur mycket skada tar de? Oh fuck, he's gonna kill us. Holy shit, hur mycket skada gjorde det där? Ledaren dog. Han står bredvid dem nu liksom. Hi guys. And Coca-Cola was all worth it. In the meantime, it takes us 10 seconds to get a pin. Jag gillar T-16 från Fallout 4. I like all the power armors though. Men de har gjort mycket favoring för T-51. On painting scheme or such. Det borde vara så att alla paints borde vara liksom på alla. Framförallt T-60 borde det liksom power armor of this game. Så de borde göra att den är liksom den mest kända. Jo, men det har de ju gjort med special enclave eller du vet, electric och shit. Här är alla rummen. Bye bye. Va? Där, vad sa du här? 260D power armor. Va? Varför är den legendary? Det är 260D. Det är A, B, C, D. Alltså det finns A och F, men...
Ska jag ta med mig en T60 då till Vault-Tec Workshop? Vi kan göra Vault-Tec Workshop idag också. Vi gör först Nuka Cola, Nuka World lite grann. Och sen gör vi Wasteland Workshop. Men jag säger, sen jag simmar nu. Det är snart det är dags för dig att äta mat. När du gör det så kan du kolla på Surf-avsnittet också. Stor blir det igår. Nej. Och efter du kommer det, då gör vi ett till. Så vi kan säga att simma. Vänta. Jag vill bara... Så vi inte har en lång... för lång... Kan jag at least... Nej, det är 50 minuter kvar. Okej. So, can we send out a bit of the girls and such, but we need to train them, so they need to be strong. You can't send out little children, man. No, but I mean, little sisters. You can't send them out. Jo, men de är inte tillräckligt starka, de har inte tränat gick. Är de children eller är de women? Yeah, little sister women. Whatever. But are they women or are they children? You say little sister, but I don't know what that. Jo, men de är women, okay, but they need to, de måste träna. The point is a weak, alltså de är level 1. Send them out to die and get stronger once legendary builds. Okej, vi sänder ut Butch då. Vilken tycker du är quest? Den här eller den Polmas quest? Den som vi har skickat ut folk på. Jag har inte skickat ut fler på. Det är bara dem. De är inte tillbaka än. Ja, då får du egentligen det. Skoj. Jag vet, jag kan ta dem här. Vi tar dem quest. Nej, det gör inte. Are you being serious now? Ja, fast vi måste sända dem tillbaka. Det här är kusinen, det här är en av de kusinerna. Vi slänger ut en av de andra. Okej? Det är fullt, fan. Ja, men nu är det fullt igen, what the fuck? Vi kan ju låta Anna Frank gå ut. Hon är högst level. Okej, du sänder ut en av barnen, okej? You know, to make his insurance that he would live. Han är ett barn, Enclave T.E.T. är född från vilka? Jag kan kolla det sen. Men han får Sarah Lyons vapen. Okej. Okay. The laser rifle. Laser rifle. Ja. My friend. Vilken tycker du? Wasteland Return Speed eller den andra? Sara. Man annan med junk så vi hittar bättre junk. I'm not sure. Nej, vi sänder ut honom. Mars. Det här är bra stats eller dåliga stats? Okay. Helt okej, okay. He's not strong enough. No, he sucks, but he doesn't suck that much. Okay. Han har ett bra vapen så he should be alive in a couple of hours. Mm.
Okej, vi sänder ut den här tjejen. I have my team now. Hon behöver inte så mycket agility, eller? Agility, det är det som gör att du får mer crits och sånt. Men hon är minigun, så hon är starkare på att tåla saker. Okej, send them out. You cannot send out when you have not returned the people back to the vault. Return. Holy shit, all of their junk they collected is garbage now. Ah. We'll see you next time, guys. And we will send out our next team. And send in some other people, so... Goodbye, and we